tråkigt. Nej. Vad fan menar han att det var skitsamma? Hoppas han åker på torsdag. Snälla, låt han åka på torsdag. Alltså, så jag ber. Snälla. Alltså, snälla. Jag tänkte för fan till och med nominera honom. Ja, alltså jag fattar inte vad det bråkar var om sen. Det var så jävla onödigt. Ellen har sagt mig flera gånger på fyllan. Du är starkare ensam, jag hoppas du vinner allting. Ni två är ett par i huset. Det är ingen vinst för dig, alltså som tävlingsmässigt. Och det har jag sagt till Tobias, så började de dividera det. Och så började de båda två gå emot mig, jag bara bra. Tobbe bara, du har sagt till mig att han försöker förstöra med oss. Jag har inte sagt bokstavligen att han försöker förstöra med oss. Utan jag har sagt vad han har sagt. Och det tolkas som det, men jag har inte sagt det bokstavligen. Och då bara, jag bara, vet du vad, Tobbe, ta fucking nödgång. Kolla på Big Brother, och där har du svaren. För han bara, vad gör jag här, varför svämmer jag, vet du vad? Och kan jag ta hand om min dotter istället, vad gör du här, sa jag. Han kan ju... Men det kan han gott höra. Stå här och tjafsa med en fucking brudjävel. Och tävla om miljon. Tid är viktigare än pengar, ursäkta. Kan jag känna några batterier på din mikrofon? Kom, så går vi hämta batterier.